Sakta men säkert bildar vi ett bestånd. Det är blött. Mycket blött idag. Sågen är mäcken. Vad han nu heter. Jag tror jag ska börja kalla han för Arne. Mäcken Arne. Ja. Klingan är fortfarande originalet som följer med. Jag vet inte om ni kan se det. Men hon är filad som en strandklinga. Vanliga tanden alltså, plus att jag har filat en tand under. Och skär. Mycket skönt. Mjukt och gott. När du går och röjer så har du ju sågen framför dig så här. Jag går och röjer väldigt avslappnat. Men vill gärna att... Så. Vinkelväxeln sticker iväg. Så att... vinkelväxeln och klingan är ungefär i brösthöjd på mig. Och det gör ju det att när jag lägger händerna på sågen och inte gör någonting, de bara håller ner. Eller håller, det är armvikten som håller i sågen så här. Då sjunker den till backen själv. Det gör ju då att när tanken börjar ta slut, det blir mindre och mindre bensin i, så behöver inte jag gå och hålla upp sågen. Utan den kommer av egen vikt och hamna cirka 2 decimeter ovanför backen. Och där kommer han stanna. För att jag väger in balansen på selen med tom tank. Och då ska han hänga där när den är tom. Allt för att avlasta axlarna. Ja. Grunden i röjning. Ja. Titta på ett bestånd. Så får vi se. Vi gör så här förresten. Vi avslutar den här filmen här. Och så tar vi en till film
Det vill säga del 2 alldeles strax. Tjo.